Best for Soil. Mikrobiella antagonister och biologiska kontrollmedel. Praktisk information. Hej! Jag heter Mikael och i den här videon kommer jag att förklara vad mikrobiella antagonister är och hur de kan användas som biologiska kontrollmedel för att hämma jordbuna sjukdomar. Ett gram jord innehåller mer än 100 miljoner mikroorganismer, främst bakterier, men också cyanobakterier och svampar. De flesta av dem är saprofyter, vilket innebär att de bryter ner döda organiska ämnen. Men ett fåtal kan infektera levande växter och orsaka jordburna växtsjukdomar. Dessa kallas vanligtvis jordburna smittämnen. Å andra sidan kan en annan grupp mikroorganismer som lever i jorden ha en antagonistisk effekt på smittämnena under rätt omständigheter. De kallas mikrobiella antagonister. Det finns fyra huvudsakliga sätt som mikrobiella antagonister påverkar smittämnen i jorden på. 1. Direkt parasitism och smittämnets död. 2. Konkurrens med smittämnet om mat eller en gynnsam livsmiljö eller nisch. 3. Direkta toxiska effekter på smittämnet genom antibiotikaliknande substanser och 4 indirekta toxiska effekter på smittämnena genom flyktiga substanser alstrade av antagonisterna. Kompost åstadkoms genom omvandling av organiskt råmaterial av mikroorganismer. Därför kan ett organiskt tillskott vara extremt rikt på mikroorganismer, inklusive mikrobiella antagonister. En viktig grupp antagonister i kompost är svampar av släktet Trichoderma. De kan bryta ner cellulosa, en viktig komponent i det växtmaterial som används för kompostering. Eftersom cellväggarna i algsvampar som Phytophthora och pythiumarter också består av cellulosa, kan trichoderma även påverka denna grupp av smittämnen i jorden. En annan grupp av viktiga mikrobiella antagonister är bakterier av släktet Bacillus, baciller kort och gott. De är värmebeständiga och överlever därmed de höga temperaturerna i varmkompost. Därför medför ett tillskott av kompost inte bara att jorden får bättre fysikaliska och kemiska egenskaper, utan det berikar också jorden med en potentiell armé av mikrobiella antagonister. Växter förser jordmikroorganismer med näringsämnen genom sina rotutsöndringar. Därför är jorden som omger rötterna, den så kallade risosfären, särskilt rik på mikroorganismer. Eftersom smittämnen måste komma i kontakt med rötterna för att infektera dem, är en risosfär med ett stort antal mikrobiella antagonister särskilt värdefull för att skydda växterna. Täckgrödor och gröngödsel ger ytterligare näringsämnen till makro och mikroorganismer i jorden under nedbrytningsprocessen. Detta ökar aktiviteten hos mikrobiella antagonister i jorden. Undertryckande jordar är sådana där vissa jordbuna sjukdomar inte utvecklas trots upprepad odling av samma gröda och förekomsten av smittämnen i jorden. Ofta orsakas detta av särskilda mikrobiella antagonister i de berörda jordarna. Isolering och identifiering av sådana mikroorganismer tillåter att potentiellt få fram mycket effektiva mikrobiella antagonister. Efter odling under laboratorieförhållanden kan de marknadsföras som biologiska kontrollmedel, BCA. BCA säljs ibland som växtskyddsmedel. De måste ha bevisad effekt att hämma jordburna smittämnen för att få registreras. Eftersom denna process är kostsam och tidskrävande marknadsförs i vissa fall BCAer som växtförstärkare, växtstimulerande medel, organiskt gödningsmedel eller liknande. I de fallen kanske deras effektivitet mot jordbuna sjukdomar inte har verifierats av oberoende bedömare. BCA används ofta för att skydda frön eller småplanter från en tidig infektion av jordbunas smittämnen. Den huvudsakliga appliceringsmetoden är inblandning i utsädet eller rotdoppning med BCA strax före planteringen. Beroende på land varierar antalet kommersiellt tillgängliga BCAer. få Soil marknadsför inga specifika produkter, men hoppas kunna främja utbytet mellan utövare om deras erfarenheter av att använda kommersiella BCA-produkter. Tveka därför inte att kontakta Best for Soil om du vill starta en brukargrupp för att dela med dig av din kunskap om BCA.